Jag hade som sagt en dam från en arbetsterapeut här som på uppdrag av Försäkringskassan skulle göra en så kallad ADL-utredning. Det är när man tittar på förmågan att röra sig och hur mycket moment man klarar av själv och vad man behöver hjälp med och så vidare. Och hon kom hit vid 8-tiden på fredag morgonen och då låg jag fortfarande kvar i sängen och mina assistenter skulle ta upp mig ur sängen och hjälpa mig på med kläderna och över i rullstolen. Hon står där inne och tittar på och skriver på sin lilla anteckningsblock och tittar på klockan hela tiden medan det här pågår. Och sen kommer vi då till det här när det är dags att ta inkontinensskydd och byta det och göra rent och såna här saker. Och då hade man väl någon tanke om att hon kanske skulle ha gått ut, vilket hon inte gjorde, utan då kom hon nästan ännu närmare och tittade ordentligt liksom, hur man då tvättar ren, smörjer och gör i ordning och så här. Och står kvar genom hela processen om man säger så, tills jag får på mig kläder och där kommer upp i stolen. Jag tänkte inte så mycket mer på det, men sen framåt eftermiddagen där så då började tankarna snurra. Jag funderade liksom på vad fasen var det som hände liksom. Och insåg att det här kan ju inte vara rimligt att det står en för mig främmande människa och ska titta på liksom, när jag gör intimhygienen. Det var då jag kände liksom att nu behöver jag göra någonting. Det var då jag la ut min Facebook-video.